man ställer sig i en rak fembackslinje till att börja med. Vinicius på efterkälken nu när Modesto inte får till inlägget. Nästa lyftning in blir sådär bra! Och det är nära ett konstmål av Bercirovic. Tykosen vinner boll igen för AIK. Modesto tillbaka till ytterback Tykosen som snubblar på bollen när han ska slå in den. Ja, det är ett ruskigt avslut alltså. Det är hög kvalitet på det där. Inte det som Tykosen gjorde alltså, utan det vi såg Bercirovic göra. Det är Modesto då som får två chanser och det andra är ett riktigt bra inlägg också, men vilket avslut det där är. Har han tur Olsson i målet. Lyckades inte skapa någon oreda på förra frisparken in mot straffområdet. Saletros vänsterfot den här gången. Blir det mer oreda? Ja, lite mer oreda blir det! Så pass att AIK tar ledningen! Sotiris Papagiannopoulos, 1-0 för AIK. Ja, Saletros vänsterfot och inåtskruvad. Bra kvalitet på den där. Och så får Papagiannopoulos chansen med vänsterfoten. Det är också han som reagerar först och ja, mest intresserad av var den bollen ska hamna. Bra avslut också. Håller den ner in till stolpen. Svårt för Olsson som kanske inte ser utgången på skottet. Tar en liten sidled förflyttning och så kommer skottet precis in. Det blir ett bra skottläge på den hörnan och det är 2-0 för AIK. Anton Saletros slår hörnan. Mats Tykosen gör mål för andra matchen idag. Slagen av Saletro ser vi direkt i möte, drar på sig uppmärksamhet. Tykosen då är en yta där Barber inte har koll, får ganska gott om tid på sig. Det är ett bra avslut av Isak, kan avsluta från distans då. Den förra matchen är riktigt bra placerat. Olsson ingen chans på. Bra gjort från Nordfält och inte använda mittbacken utan faktiskt ta den ända ut på ytterback. Ja, men här fastnar ju AIK och Nordfält är ute av Berger. Och räddar ju sina lagkamrater i den här situationen. Ja, det är Papagiannopoulos som slarvar. Alldeles för dålig touch och så... Ja. Får Nordfält att göra en riktigt, riktigt bra utrustning. Parad i det där läget. Får en puss också av Papagiannopoulos som touch. Ja, han värd. Ja, det där var Varbergs chans in i matchen skulle jag säga. Och inte skapa någonting på egen hand. Där snodde de bollen då från Papagiannopoulos och så kom läget. AIK har hamnat i ganska många matcher, i ganska mycket trångmål med just det här spelet. Målvakt, mittback, ytterback, mittback, målvakt och så vidare. Gör det igen här. Det är klart att Varberg trots två måls underläge ändå i spelet just nu har lite vittring och att det kan bli rafflande här på slutet. Ja, men nu känner de att de kan skapa en målchans i alla fall, att någonting kan gå med dem, att de kan få någonting, en väg in i matchen. Jag tror dock att man behöver göra mål på den här chansen för att kunna få med sig poäng, men givetvis så tänder det någonting, ger energi till laget. 4000, lite drygt, åskådare på plats, snudd på hälften. Är nöjda med resultatet just nu. Kolla på den här situationen igen.
Det är Benicio som upptäcker att de hamnar i problem, så kan chippa den över Nordfeldt. Kvar där, om det är, det är ju i landningen mer än se. Lushaku lägger snabbt den bollen till rätta, men det är ingen kraft i nicken, blir ju till ett avslutsläge här istället. Krasnicki från mål. Där har vi reduceringen. Där har vi dramatiken. Där har vi 1-2. Ja, på Varberg, det där trycket på AIK som de har letat efter, det här inlägget, det är bra slaget, och så Tranberg slår hål i luften innan Krasnicki trycker in bollen, och så ja, är det Stanisic som sätter dit den. Sist på den här egentligen, Dahlström. Ja. Mittbacks policy eller mental uppgift för AIK nu i andra halvlek. Nu är det mental uppgift kanske, om inte Gretti gör något på det här läget. Otieno fångar upp returen. Ajari. Ja, fortfarande bollen där. Får den på sig sittande. Otieno ska vara först på den här bollen. Tranberg ska få ett. Frågan är vilken sort. Sen är frågan om det kommer fler. Samman med palaven efteråt. Han är där i bröstfickan och då är det rött. Den gula har han i byxfickan. Ja, där kom det. Det röda på Tranberg och det gula på Tykosen som var mest eldfängd i protesterna. Jag tror det var. Målskytt och varnad. Mats Tykosen. Här kommer reprisen då på det. Modesto har mycket mer fart än Tranberg och inte intresserad av att spela på boll utan bara spelare, och tycker också rätt av Östling och tar fram det gula, eller det röda kortet då efter att ha kommunicerat med sina... Lajari som är den sista som rör bollen i den här matchen. AIK håller ut, men det är verkligen inte mer än så på slutet i den här matchen och tar 3 tunga poäng. Var de välförtjänta när vi summerar det? Jag sätter över 90 minuter plus tillägg. Ta mig med till Norra Stå. Där vill jag...